Hej igen! Dags för lite Feed the Beast. Och ja, jag hade ett litet mishap, en liten händelse här. Jag spelade in förra avsnittet och då tog hårddisken slut. Jag uppmärksammade inte det så att den slutade spela in, men jag spelade vidare. Så att, ja, så kan det gå. Men det jag gjorde då var skapade de här. Och de där. Och de där och de... Jag skapar i stort sett allt som vi behöver. Och reaktorkärnan och... Chambers. Jag byggde även... huset. Där vi ska ha allting. Ni här nere. Kan vi springa ner och kika på den. Här har vi den. Reaktorhuset. Här inne har vi lite prototyper. Det där fattas en sten. Så här hade jag tänkt att ha det. 4 stycken kärnor. Som slutligen ska ge mig den ström jag vill ha. Så. Reaktorkärnan i mitten. Pyttelitet hål för det. Här ryms inte mycket. Man kan inte kyla med mycket så att det är inte så mycket. Därför har man reactor chambers. Så har man då smäller på runt omkring. Vilket gör att den här växer. Den blir större och större. Så. Där har vi den. Perfekt. Och då ska vi se. Då har vi den på plats. Och vi ska ha ström från här. Om vi har 4 stycken här. Och vi ska ha bara en kabel ut. Så blir inte det så bra. För att en kabel här för mig bara klara. Alltså när det... Sån. Jag får mig bara klara 512 tick per 512 EU per tick. Och de här 4 kommer generera bra mycket mer än det. Så vi får nog ha en kabel per kärnkraftverk. Får vi nog ha. Så det kommer gå åt en jäkla massa kabel. En jäkla massa kabel alltså. Men så får det bli. Ett. Men hallå. Åk ut ur hålet. Nej, ta dörren då. Så. Och då borde det vara här. Nej, för jag kan ju inte räkna. Så. Där kommer den. Titta fram. Där kommer den titta fram. Och så ska vi ha mer lager av den här stenen här sen. Så att det riktigt kan tåla en härdsmälta. Sen kommer nästa komma ut här då. Och där och där. Men vi börjar med den här. Och då glömde jag såklart att ta med mig kablarna. Och det är bra. Så att de får vi åka och hämta. Så. Just det. Vi måste ju ha någonting som kan ta emot strömmen också. Och då har jag tömt den här för det enda målet. Den där ska vara full bra och den där ska vara tom bra. Då tar vi den. Så. Toppen. Fast den rymmer inte så mycket men i alla fall en början. Bla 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 bla. Så ska vi ta med oss dem. Nu ska vi börja ta med oss det här ner nu. Det blir dags för det va? Så att om vi tar och slänger lite grejer här som kan sorteras. Vänta, vänta. Vad ska vi göra av resten? Slänger vi in här.
Pinnen kan vi lägga där också. Den där vill jag ha någon annanstans. Mat börjar bli ont då. Har någon mat här vi kan slänga in i grillen. Jag ska bara... Oj, jäklar. Ska jag bara dumpa den där. Så, bra. Ska vi koka lite mat. Så, bra. Ja, padapada. Shibiru, shibiru. De där tar vi sist. För att de här stackar inte de jäklarna. Så det blir ett jäkla springande. Och vi måste ta fram min lilla ritning som jag har på en annan skärm här. Blub. Ja, det var ju bra nu. Då var den borta. Toppen. Bra gjort. Den behöver jag ju. Annars så kommer det här inte att funka ju. Okej, vi börjar med kabeln då. För den behöver vi ingen ritning för. Bra. Här gick det jäkligt bra. Nu gick det lite bättre. Kommer vara lite energy loss på vägen upp här. Så. Och vad har vi precis ovanför här då? Oh, ingenting. Nej, det var inte så bra ställe att komma upp på. Då får vi ta och fixa till det här lite. Men det kanske inte var så dumt ställe. För att om vi... Skulle kunna ha en liten kraftsamling med ström här. Det kommer komma upp en där. Så kommer komma upp en här. I och för sig lite för nära den där. Och så kommer det komma upp en där. Ah, det var ju inte så jäkla bra. Då får vi hitta på något annat. Då får vi helt enkelt göra så här. Att vi åker ner och lämnar lite prylar i den där. Så. Och sen så får vi helt enkelt åka upp och hämta lite. Byggstenar, så ska vi göra en liten mellanplattform där vi kan landa strömmen. Och eventuellt spara den. Så vi tar några stackar kobbel. Så, och så tar vi en där, så. Då ska vi se. Hur högt ska vi ha? Vi har... Bra. En, två, tre. Vi ska väl nästan ha fyra våning. Hopp. Tusen. Så. Fyra rutor upp. Är lite snålt, va? Fyra. Här kanske. Så får det bli. Så får det bli. Bygger vi ett golv här lite snyggt. Eller snabbt. Oj. Så tar vi och byter ut det mot en annan sten sen. Lite snyggare. Lite mörkt här, inte det?
Så där. Nej, vi får göra lite större. Och lite större än till. Så därför att toppen på reaktorn, en chamber, mellanrum, chamber, toppen på reaktorn. Här kommer det komma upp en. Blupp, blupp, blupp. Och där kommer det vara en. Och då kommer det vara en där också. Okej. Okay. Oh, lugn och fin så du inte trillar över kanten. Fastnat. Fastnat igen. Så. Lite monstersäkring här så att vi inte får oväntat besök. Så. Ja, okej. Då skulle vi ju kunna ta... Då skulle vi ju kunna ta och sätta en... Till en början här bara. Lite sådär helt oprofessionellt. Så. Och sen så får vi fundera på hur vi ska få upp det på övervåningen sen. Men då kan vi ha en sån här superfet strömsparare i mitten här. De här intergalaktiska mojängerna, vad kan det kallas? Adjustable. Heter det så? De här rymmer ju en hel del. Och så fyra sådana kan man sedan göra om till en interdimensional energy storage. Jag tror att den rymmer 1 miljard EU eller någonting. Men då behöver man lite iridium och sådana saker. Så att, men nej, vi får väl se. Så här kan ju bli en litet batterihylla. Eller någonting. Men vad bra, då har vi det på plats. Då ska vi bara hämta lite mer prylar här borta. Och så ska vi bara göra så där. Så. Så där. Skulle vi göra prylar så har vi. Den är kort men bra. Så, åker vi ner med det lite snabbt. Jag tror inte att vi behöver mer. Kabel. Så kan vi göra oss av med. Så plockar vi några fler sådana här. Så ska vi ha med oss en kista förresten, det har vi redan. Aj, gjorde det ont förresten. Så. Så slänger vi in allting här. Så. Sen så ska vi ha en sån där. Där! För ett par saker. Vissa bra att ha saker. Vissa bra att ha saker ska vi ha där. Så, upp, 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 upp. Så. Blip, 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 blip. Så. Ja. Så, så slänger vi in dem där. Men inte de där, för då sätts allting igång. Eller man kanske måste ha en redstone signal. Jag kommer inte ihåg. Så lägger de där så länge. Bra! Och de ska vara där också. Okej. Då ska jag bara hitta min lilla ritning. Och sen så tar vi och sätter igång eländet.
Men strax tillbaks. Sådär, då är jag tillbaks. Och då ska vi ha en sån där. Och sen ska vi ha en sån där. Och sen ska vi ha en sån. Och en, nej, ingen sån. En sån. Ja, det ska vara så här varannan hela vägen. Så. Nästa lager ska det vara. Så. Och så ska det vara den här lilla gula varianten. En svagt gult. Svagt gult, svagt gult. Men det ska inte vara sådana. Det ska vara sådana. Så. Sen ska vi ha så. Och så ska det vara varannan. Så, hela bort vägen hit. Sen ska vi ha en fläkt. Sen en vit. Sen fläkt. Gul. Sen fläkt. Komponent. Fläkt. Komponent. Så ska vi ha komponent. Fläkt. Komponent och fläkt. Komponent. Fläkt. Komponent. Så ska vi ha komponent. Fläkt. Oj, det ska vara vit komponent. Det har jag ingen. Ja, jag har gjort fel. Det gick fort, jag gjorde fel första gången. Och sen, vart den, aha, vart den över också. Jag måste ju dubbelkolla här, va? Varannan, tyng, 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 tyng. Ah, den där ska inte vara vit. Så ska det vara. Så, blipp, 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 blipp. Och så ska det vara så, blipp, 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 blipp. Och så ska det vara så. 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 Perfekt. Och här i hörnet ska vi ha själva plutoniumet, höll jag säga. Uraniumet. Men först måste vi bygga en termometer. Så att vi kan ha någon form av koll på temperaturen. Och då ska vi se här. Therm. Nej. Ther. Ther. Det för mycket. Om vi tar digital då. Här har vi den. Oh, en busenke. Refined iron. 1, 2, 3, 4. En glowstone. Och kom inte ihåg hur det såg ut. I mitten. 1, 2, 3. Där har vi den. Coolt. Så tog vi och laddade upp den. Så. Varför har allting stannat här? Oh no. Strömmen har tagit slut. Åh, vad är det här? Varför har strömmen tagit slut då? Varför går de inte igång? De får ingen biomass. Den här tar all biomass. Det är tusan är det. Ja, den där rackar igång också. Bort med den.
Sluta. Nu då. Nu kommer rätt. Och ni har ström. Eller vad säger jag? Lava. Japp. Japp. Nu är det bara sätta igång. Kom igen. Kör igång. Så hår jag. Det var inte så svårt. Så igång den här igen. Men den där får nog vara avstängd, tror jag. Tills vi har fått igång det här mer permanent. Tuffa på. Har vi någon små blåa? De börjar ta slut. Vad är det vi behöver? Vi behöver blåa. Fixar vi det medan vi håller på. Var har vi dem? De har vi här borta. Två stackar blir bra. Så lägger de kistan där. Åh, tog de vägen. Där. Så. Och då ska det produceras såna. Yes, toppen. Ska vi käka lite. Sista biffen. Ja, då borde de här vara klara. Det är de. Perfekt. Så. Bra! Då ska vi bara ner och sätta igång eländet då. Får vi se vad som händer. Ah, shit, pomfrit. Jag har ju ingen... Nej, det har jag inte. Men då kan vi använda den där. Bra, så gör vi. Så. Och då funkar det så här. Att med den här termometern så kan man se 0 grader. Så att om vi tar dem här. Så tar vi och slänger in dem här. Då gör vi den där. Den där. Och så den där. Och den där. Då ska det här generera det jag behöver. Fortfarande ingen värme. De här börjar dräneras. Vilket borde vara att då kör den. Men det genererar fortfarande ingen värme överhuvudtaget. Utan allt det här tar bort den. Perfekt. Då vi åker upp till den här lilla plattformen här. Och så kikar vi i den här. Oh, så ser vi att den laddar på bra. Toppen. Tar vi fram lilla... EU-mätaren. Och får reda på att vi tjänar exakt 280 EU per tick. Det motsvarar 4 stycken advanced solar panels plus lite till. Och det är väl helt... Oj, tja. Det är ju helt okej. Okay. Så istället för att bränna 16 iridium plates... Så gör vi på det sättet. Och så länge den här inte blir varm så kommer den inte explodera. Frågan är bara hur ofta jag kommer behöva byta ut dem där. Oj, de sitter och tickar på ganska fort. 104, 105, 106, 107. Det kommer att gå ganska fort. Då ska vi göra en fulkoppling här bara för att använda den här nya strömmen som vi har så att den inte bara går till spillo. Och för att göra det så bör det bli ont om sidor och skjuta in ström på den här rackaren.
Så vi får helt enkelt göra en knaskoppling här. Bara för att få någon fart på det hela. Och då ska vi se, den här klarar ju det. Så då borde det ju transporteras upp 280 här. Nej, det transporteras 512 därför att MFSU:n gör det mot oss. Men det betyder ju samtidigt att den här, precis, den förlorar 232 per gång eftersom den får in 512. Vilket gör att den kommer att ta slut ganska fort. Men det betyder att all kraft som kärnkraftverket producerar går till användning. Så det är bra. Så ingenting kommer gå till spillo. Allting kommer att pumpas rakt in i UU-meter-maskinen och skapa UU-meters. Bra! Och vi har redan en stack plus 16. Trevligt! Oj, där börjar det ta slut. Det är bara 64 stack kvar. Får vi ta och sätta igång den här då. Bra! Men det där måste väl ändå vara ett uppdrag slutfört, va? Här. Och här har vi den med fuga också. Nästan helt full. Ja, just det. Det är den svårt. Ja, bra. Toppen. Då ska jag bara se till så att det finns mer uranium att byta med när den här blir full. Jag ska ta reda på hur fort det går. Och ja. Och det ska vi ha i den här lilla kistan så att vi kan byta ut lite då och då. Vi ska sätta en dörr här. Så det ser snyggare ut. Och vi ska öka på med ett par lager sten här. Så att vi kan ta hand om en eventuell härdsmälta. Okej. Men som sagt, det gör vi nästa avsnitt. För nu får det räcka för idag. Ja, tjena, hej!